Nu ska vi lära oss att lösa problem med hjälp av ekvationer. Oftast när du stöter på problem i matematiken så innehåller de inte någon obekant. Men trots det så ska vi kunna lösa problemen med hjälp av ekvationer. För om man jämför de olika sätt som vi kan lösa problem på, till exempel rita bilder, chansa oss fram, så är ekvationer det sättet som klassas som det bästa. Ska man till exempel nå A-betyg på problemlösning så behöver man kunna lösa det med hjälp av en ekvation. Och det vi gör då när vi inte har någon obekant, det är att vi själva bestämmer någonting som vi skulle kunna kalla för x. Och när man gör det, när man inför en obekant i uppgiften, då kallas det att göra ett antagande. Och när vi ska införa en sån här, vi inför ett x till exempel i våra problem, då är det viktigt att vi skriver ner vad vårt x betyder. Så att den som ser vår lösning ska inte behöva gissa sig fram till vad x kan vara. Och lättaste sättet att göra det på är att man skriver antag att talet är x till exempel. Jag ska ta ett exempel här. Vi har två personer som tillsammans är 96 år gamla. Den äldre personen är 5 gånger så gammal som den yngre personen. Och vi ska ta reda på hur gamla de är. Det finns ingen obekant i uppgiften. Men första steget för oss är att bestämma vad ska vi kalla för x. Vi behöver inte använda x som bokstav. Vi kan använda vilken bokstav vi vill. Men i den här uppgiften nu så använder jag x. Och då just i den här då. Vi har två personer. Så vi kan antingen välja att vi kallar den äldre personens ålder för x. Alternativ 1. Alternativ 2 är att vi istället kallar den yngre personens ålder för x. Och när vi då inför den här obekanta så måste vi skriva vad x betyder. Så om vi väljer alternativ 1 så skriver vi anta att den äldre personens ålder är x. Och alternativ 2 då får vi istället skriva att antag att den yngre personens ålder är x. Nästa steg är att vi ska försöka teckna ett uttryck även för den andra personens ålder. Och vi ska använda samma obekant. Så vi ska inte säga att den ena personen är x år, den andra personen är y år. För då kan vi nämligen inte lösa det med en enda ekvation. Utan om vi säger till exempel då, som i fall 1, att vi kallar den äldre personen för x. Det vi vet som står i texten är att den äldre personen är 5 gånger så gammal som den yngre. Det betyder då att den yngre är en femtedel av den äldre personens ålder. Så om den äldre personen är x så kommer den yngre personen att vara x delat på 5 år. Och alternativ 2 då, om vi hade sagt att den yngre personen var x år så vet vi att den äldre är 5 gånger så gammal. Så då måste den vara 5x år.